och välkomna till en ny video med mig. Så har man då varit på Ullared till slut. Som ni vet så firar ju GKs i Ullared 60 år. Och jag är 60 plus. Så det var inte en dag för tidigt. Så nu ska ni få se en Ullared-haul med den äldsta personen som har gjort den. På hela YouTube. Jag har köpt sjuka saker som jag aldrig trodde jag skulle hitta. Så stanna kvar till slutet så får ni se vad det kan vara. Glöm inte bort att gilla och prenumerera. Dagens fråga är om du har varit på Ullared. Kommentera. Men nu kör vi igång. Vi börjar här med såna här ansiktsmasker. Det måste jag ha när jag sover, för jag vill ha väldigt mörkt i rummet. Jag kan inte sova om det är minsta lilla ljus i rummet. Så den är bra. Men vänta, nu ser jag ju att det inte är sån här för ögonen. Det är ju en ansiktsmask. Attans, där blir det fel. Bra stopp på den här videon. Här ligger toarulle. Varför ligger... Det måste vara Patrik som har bara lagt den där. Han bajsar hela tiden. Jag kanske ska kolla lite i den här. Ja, och kolla. Wow. Det här var nog det bästa köpet. För sån har jag velat ha jättelänge. Och det har min tandläkare sagt att jag skulle behöva. Det är alltså en elektrisk tandborste. Och den kostar bara 179 kronor. Jag trodde de var mycket dyrare. Har du en eltandborste? Och tycker du att den är bra? Skriv och berätta för mig. Det vill jag veta. Här är ännu en bra sak. Servetter. Det går väldigt mycket i vår familj kan jag säga. För det finns vissa som tar nästan halva bunten på en gång. Och jag brukar säga, nej. En servett i taget. Så det är 100, så ja, det ska väl räcka ett litet tag i alla fall. Fast Pontus bor ju här och han brukar ta ganska många när han äter tacos. Så förmodligen kanske den bara räcker 3 dagar eller något sånt. Men de där är inte så roliga, så jag köpte lite fina servetter också. Så de kanske man ska hålla på och inte ta för många åt gången. För de var lite dyrare. Jag får gömma dem i min madrass och ta fram vid speciella tillfällen. Här finns det ju en fisk. Jag älskar Hitta Nemo. Och det här ska tydligen vara såpbubblor. För nu har vi inte sett fel i alla fall. Nej, där är såpbubblorna. Då kostar den bara 19 kronor, så jag tror inte att det funkar. Vi testar. Men jag kan inte öppna den här. Den är inbrottssäker. Där. Hej, fisken gick sönder. Nej, det tror jag inte. Så nu har vi öppnat den här och jag ska se hur jag ska göra nu. Så här måste det vara. Det funkar ju inte. Oj, vilken dålig sak. Det kom inga bubblor. Den var nog antagligen för billig, för den funkar inte. Men den var ju rolig att titta på. En gång till testar vi. Nu. Nu blev jag lite besviken, så nu måste jag trösta mig med någonting. Åh, det här är jag så glad över. Vet ni hur länge jag har velat ha såna här på sommaren? Ja, nu är det inte så varmt, men ja, det blir väl varmt igen får vi hoppas. Det här är nämligen sandaler. Lelelelelele. Som är bra att gå i. Kolla. Oh, titta. Ett par riktigt sköna sandaler. Det kanske ni tycker det var väl inte så märkvärdigt, men för mig är det det. 300 kostar och det är det värt. För det är riktigt skinn. Äkta skinn ska det vara. Bättre än Gucci. Snacks! Det blir man ju glad av. Oh, det ska jag testa på. Det här är 2 av mina favoritsnacks. Bacon chips. Och majskrokar. Jag heter ju Stora Karina av någon anledning. Och apropå godis och snacks. Jag ska baka bullar. Kolla, bullformar behöver man då. De var billiga. Typ 10 spänn. Och efter det behöver man tuggummi för tänderna. Det är viktigt att ha bra tänder. De ska hålla länge. Borsta tänderna 2 gånger om dagen. Och efter en måltid kan man ta tuggummi, det är bra. Förresten, Pontus han borstar nästan aldrig tänderna. Och ändå är de så vita. Jag förstår inte, det är orättvist. Alltså jag måste ha varit väldigt godissugen när jag var på Ullared. För titta!
Jag kommer inte ens ihåg att jag handlade där godiset. Handla? Den ena påsen efter den andra. Snacka om att få hål i tänderna. Det här är Ullareds eget godis som ni kan se. De har ju gult och blått som färger. Och här är geléhallon. Och godismix. Jag hoppas de är goda. Ännu mer godis. Det här är ett av mina favoritgodisar. Nu tror jag att vi tömmer den här påsen så kan jag koncentrera mig på den andra sen. Kolla! En bordslampa, vad säger ni om det? Den är ju praktisk när man ska tända på natten och gå på toa. För ja, ni kanske inte gör det, men det gör jag. Många gånger går jag på toa på natten. Det kommer med åldern, det kanske ni får se. Så då är det bra att kunna tända en lampa. Och det bästa med den är att den är uppladdningsbar. Så man behöver inte ens koppla in den till eluttag. Och den var också ett bra pris, bara 150 spänn. Fett värt det, voilà. Och då tömmer vi den här, en liten hårsnodd. Ja, det kan ju inte jag ha nu, men det ska väl växa ut någon gång, håret. Vi går vidare till nästa. Det här köpte jag, för den ska jag pranka Pontus med. En vattenpistol. Jag vet att han sitter ute och chillar nu, så vi går ut och överraskar honom. Fyll den här med vatten, iskallt vatten. Titta där borta sitter han. Nu ska han få. Haha, det fick du! Vad håller du på? Prankad! Sluta upp med dina dumma pranks! Det där var ju ett perfekt prank på honom. Den här får 10 av 10. Jag hittade faktiskt en nyckelring med Super Mario. Och vet ni, det är en av mina idoler. Cool, va? It's a me, Mario! Det här är riktigt coolt. Det här är intressant. För den ska hålla mygg borta. Det enda man tydligen behöver göra är att ta den här runt armleden. Och så försvinner alla mygg. Det låter som magi. Men jag ska självklart testa det. Det kanske ni kan se när jag gör i någon annan video. Så håll utkik. Jag undrar dock om den fungerar, för den var också billig. 9 kronor bara. Men vi får se. En annan sak som brukar hjälpa mot mygg. Det är ju faktiskt att tända ett ljus. Det är så mysigt att tända värmeljus och då går det åt många. Kolla här vad mycket sjuka grejer vi har köpt. Men än har vi några grejer kvar. En frisbee. Den här frisbeen kan jag kasta på Pontus huvud. Och apropå Pontus. Den här köpte jag till honom. En hundleksak. Vi har ingen hund. Men han kan ju bita i den. Kan ni se det framför er hur han biter på den här? Det får bli hans julklapp i år. Fryspåsar. Det är något tråkigt men användbart. Här har vi också något tråkigt. Men alltså jag undrar om den fungerar. Det ska vara en fläcksuddare. Istället för att ta fläckborttagningsmedel så ska man bara behöva sudda bort fläcken. Så om man spiller till exempel ketchup på tröjan så gör det rätt att bara sudda bort den alltså. Inte vet jag, men det är värt att prova. Helt sjukt. Hårborttagningskräm. Alltid användbart. Och vet ni, det här är mycket bättre än sådana där man drar bort. Sådana där remsor som gör så ont. Det här är ju en kräm som man bara tar med spatel och drar bort håret med. Får man så fina ben som jag har. Jag hittade också fina metrevar. Rosa och fina. Då kanske jag får en jättefin fisk på den. Kanske lyckas jag till och med få en gädda. Gillar ni att fiska? Kommentera det. Då ska vi se vad vi har mer i den här påsen. Ja, åh. Titta så fina, vad gulliga de är. Jag älskar enhörningar. Ser ni att det är det där i kanten? Jag kunde inte motstå dessa. Titta, de sitter här i hörnen. Så gulliga enhörningar. Ja,
Jag måste prova dem. Om de inte passar, då blir jag jättearg. Hej! Vad tycker ni? Är de inte fina? Det var min Ullared haul. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Peace out. Oh, de här var riktigt fina. Hoppas inte Pontus tar dem.